11 stycken stoner samlade bakom start. Bilen svingar loppet. Den första avdelningen på V4-spelet tar 100 meter kvar till start. Startbilen har då släppt iväg fältet galopp för ett Indra Southwind. Snabb från början, två Victory Lady, fyra Girls Got the Rhythm. En bit ner till tre Frida Girl, sex Smashing Ember. Vi har där i tredje fem Cherie Star. Diskvalificerad nummer ett Indra Southwind, Carl Johan Jeppsson. Två Victory Lady för fyra Girls Got the Rhythm där som tredje tre Frida Girl. Via tredje fem Cherie Star. Strax upp till 500 meters passeringen. Vi har travat halvvarvet på en 14,1. Två Victory Lady. Vi håller täten kvar som första häst i andra spår. Fem Cherie Star. Vi har fyra Girls Got Rhythm i rygg på ledaren där som två i andra spår. Sex Smashing Ember. Tredje inre tre Frida Girl. Invändigt som fyra 10 Tranemo Prinsessan. Tredje ytterelva Chakan har i sin rygg 7 Pigelina Trissel. 50 inner 12 Reisa Å. Avslutar delar gör 8 Blitz. Där ledande två Victory Lady nu kommer upp till 1000 meters passeringen. Har Toto favoriten 5 Cherie Star på utsidan. Kilometern är 16. Bra fart på tillställningen. Vi har dem här med dryga varvet till mål i Kils AIKs storlopp. Lennart Lundgren leder med två Victory Lady har fem Cherie Star på utsidan. Vi har fyra Girls Got Rhythm i rygg på ledaren. Lite lucka har det blivit till utvändiga sex Smashing Ember. Där invändigt finns tre Frida Girl, 10 Tranemo Prinsessan. Galoppen bit ner för 8 Blitz samtidigt som 11 Chakana är på gång via tredje. När vi nu har ekipagen med dryga 600 meter till mål, då har 5 Cherie Star tagit över befälet fram som andra. 4 Girls Got Rhythm med i Dennis rygg, 3 Frida Girl. Halvarvet till mål in i slutsvängen, 5 Cherie Star, några längder till 4 Girls Got Rhythm. En bit ner i andra, 3 Frida Girl. Vi har där i tredje 11 Chakana. De är här med drygt 300 meter till mål, överlägsen 5 Cherie Star. Mycket långt ner till 4 Girls Got Rhythm, 3 Frida Girl, en bit ner i vida spår nu 10 Tranemo Prinsessan. Men det är 5 Cherie Star som har 20-talet meter ner till de övriga, bra spurt, en bit ner 10 Tranemo Prinsessan. Det är Gop Stenströmer som inleder tävlingarna. 5 Cherie Star.